Sigur, 3 sexton, ni ser den här tabellen då, det kommer från er bok. Ett lån på 30 000 kronor ska amorteras med 3 lika stora belopp på 3 år. Räntan är 5,20% rita av och fyll i tabellen. Så har vi 30 000 dividerat med 3 år. Så får vi 100 000 varje år. Nej, 30 000 är det. Förlåt. 30 000. Så det måste vara 10 000 varje år. Inte 100 000. 10 000. Så här är det 20 000 här. Då har du betalat redan. Här, därför du har betalat 10 000 här. Plus räntan då. Och här ska du betala också 10 000 kronor plus räntan. Så har du bara 10 000 kvar här. Kronor. Kronor. Årsränta så har vi 30 000. Multiplicera med 0,052. Eller 5,2. Precis. Så 30 000. Multiplicera med 0,052. Så 1560. 1560. Så adderar vi det 1560 där, kronor. Kronor där. Så 11560 kronor. Det första betalningen. Så. Den andra så har vi bara 20 000 kvar. Det blir 0,052 fortfarande. Så 20 000. Det blir 0,052. 1040 den här gången. 1040 kronor. Så har vi 1040. Så har vi 11040 kronor som vi ska betala det året, då andra år. Tredje året så har vi 10 000. Multiplicerar en till. Det blir 0,052. Så hoppas jag att det är 520. Men jag ska titta. 10 000. Multiplicerar 0,052. 520 kronor. Så det här nu är 10 000. Addera med 520 kronor. Så får vi 10 520 kronor. Vilket totalbelopp ska betalas till banken? Så har vi, om vi adderar här nu då, 11 560 adderat med 11 040, adderat med 10 520, så har vi 33 000. Så totalt summan här, man skriver summan här, 33 120. Så det betyder räntorna, räntan är 3120 kronor. Vill man veta hur många procent har man betalat mer än det, så har man, dividerar man räntan med lånet då. Så 3120 dividerat med 30 000. Så har man betalat 0,104 eller 10,4. Kanske det gör inte så mycket. Ja, rita av och fyll i tabellen. Det här har jag gjort redan.